åt Herrens kropp och blod, och var och en ska pröva sig själv och så äta av brödet och dricka av bägaren. Till den som äter och dricker utan att urskilja Herrens kropp, han äter och dricker en dom över sig. Därför finns det många svaga och sjuka där ner, och ganska många är insomna. Och därför ber jag för honom nu, David här, att han ska få bli en godsman. Att denna dag i hans liv på Sergels torg ska vara ett helt nytt avsnitt i hans liv. Tackar du också Herrens blod. شيء لأننا نحن بعيدين عن الله، فقربنا يسوع.
يسوع المسيح بالله عندما صلب من أجلنا من أجل خطايانا وآثامنا، عندما تعرض للموت مات ودفن وقام وعاش مع التلاميذ 40 يوم. Jesus, vi tackar dig för varje människa som står bakom, varje krona som har blivit given. Tackar dig för varje frivillig person som delar ut. Vi tackar dig för varje människa som får denna bibel i sin hand. Och vi ber just nu, heliga ande, ditt ord är levande, mäktigt, kraftigt, kraftigare och än något tveeggat svärd. Vi ber Herre att det ska komma som ett svärd, ett svärd, ett kärleksfullt svärd, andens svärd in i varje människas liv som får denna bibel i sin hand. Underbart, Lilian Karpinen heter jag och jag är frälst och jag är jätteglad för att jag är frälst. Är du glad att du är frälst? Yeah. Underbart, jag tycker bara att vi allihopa reser oss upp och så ger vi Jesus en applåd. Vi ger Jesus en härlig underbar applåd och bara tackar honom att vi får kan stå här idag. För 86, 19...